Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Danne och Tommy. Dagens film är Overlord från 2018. Filmen i korthet. Ja, det är dagarna innan D-Day och ett antal fallskärmstrupper har landsats i nazistockuperade Frankrike för att sabotera ett radiotorn som riggats upp i en gammal kyrka. Det finns snart en ny situation då tyskarna har byggt upp ett labb under kyrkan för att utvinna något sorts serum som ger liv åt de döda och förhoppningsvis mer till de levande. Ett 1000-årigt rike behöver 1000-åriga soldater. Bra summerat. Det är underhållande att det började ju som en krigsfilm. Och så sen så övergick det till något helt annat. Det liksom blev monsterfilm istället. Men det var väldigt underhållande. Och väldigt brutalt. Jo, det gick som sagt till monsterfilm och sen gick det lite grann till Resident Evil-hållet. Det är mutanter liksom. Det är inte riktigt zombies här, det är mer mutantaktigt. Men coolt var det. Det är väldigt underhållande film måste jag säga. Snyggt gjord också. Men det var fina miljöer och allt från landsbygden där i Frankrike och liksom också underhållande att det ska ju alltid finnas minst en karaktär som ska gå och ta på saker. Ja, men ta på den här en av skurkarna. Och liksom skulle kolla hur det var med den. Och sedan så slutade det med att det var det sista han gjorde liksom. Ja, inte det sista. Nej, inte det sista. Men. Och det var för att någon annan gjorde något liknande direkt efter. Som han gjorde något dumt, då ska också jag göra något dumt. Ja, det är en del klyschor om man säger så, men det är ju inte något mindre underhållande för det. Men jag kan förstå Boys karaktär. För han hade ju inte varit i armén när den var typ 6 månader. 3 tror jag. Tyckte de sa. Så han hade inte haft någon militär bakgrund alls. De hade bara dragit in han för att liksom skicka han dit till strida mot tyskarna. Så. Och han var inte cut out för att vara en militär. Så jag kan förstå att han gör dåliga val. Ja, de poängterar det ganska tydligt och tidigt att han är en väldigt empatisk människa som inte nödvändigtvis är en perfekt soldat. Han skulle bara haft mer träning och skulle han varit typ en läkare istället. Fältläkare. Ja, han blir ju vad jag har i mina anteckningar kallat för ett publiksubstitut. Alltså en person som får liksom, publiken kan lättare sätta sig in i mentalt den dramatiska situationen liksom där andra är liksom härdade soldater. Jo, det makes sense. För om man tänker sig själv i den situationen med 3 månader militärutbildning, det är inte lång tid precis. Det hinner ju inte att värma upp en till liksom all hemskhet som finns där. Sen lägger du till nazilabbet och det och vad de höll på med där. Ganska chockerande om man skulle stöta på. Osannolikt i verkligheten, men om man sätter sig i den situationen. Jo, absolut. Även fast de höll ju på med en hel del olika forskningar. Men det blev ju liksom lite mer fiction över hela när mer det här serumet som de forskade fram. Blev ju liksom, de blev stark, men det var en hel del så kallade bieffekter. Ja. De förlorar en hel del av mänskliga sidan om man säger så. Ja, det är något som poängteras där att vad de har gjort är ju att de har ju tagit byborna till fånga och utsatt dem för olika experiment, men också att de har samlat döda från fronten och injicerat dem med det här serumet då, för att se vad som händer i princip. Och att de har sämre koll på vad det gör med en levande människa. Men det får man ju svar på också. Det är en bra story tycker jag. Definitivt någonting de kan fortsätta bygga på. Göra fler filmer. Ja, de har ju lite sån där
antydan till uppföljare vid slutet. Men det blir det ju inget av. Gick det dåligt för den i box office eller? Ja, alltså det är ju en sån här film som det är publik och kritiker tyckte om. Men den drog bara in ungefär $4 miljoner. Hur mycket spenderar de på den? Mycket mer än så eller? 38. De förlorar saftigt på den där. Ja, ganska dramatiskt. När släpptes den här förresten? 2018? Yes. Ja, det var ju innan covid så. Kan det ha varit när folk var less på zombiefilmer och grejer? Ja, så varför alltså, få som gick och såg den? Ursäkta. Nej, men jag bara säga det att just zombiefilmer, alltså det jag vet inte exakt om det var just den här tidsperioden, men att det hade på grund av olika såna här sociala faktorer så blev det en stor explosion av zombiefilmer och zombie-tv-serier och zombie både det ena och det andra. Och det ledde ju också till en viss allmän trötthet på ämnet i slutändan. Jo, de där kom ju i vågor. Vampyrfilmer, zombiefilmer. Superhjältefilmer har ju den senaste väl. Och den håller väl på typ dö ut. Känns som att folk blir mindre hypade på superhjältefilmer nu så. Ja, det känns ju som att det är en franchise som har verkligen mjölkats ut. Och ja, det var väl liksom flera år när det kanske typ släpptes 4-5 superhjältefilmer per år och så sedan Star Wars ovanpå det. Ja. Så om man både gillar superhjältefilmer och Star Wars, adjö plånbok. Ja, det är ju samma som hände med zombie känner jag. Så många som bra zombiefilmer som kom ut fick ju inte den tittarnivån som de hade hoppats på grund av att folk hade börjat bli trött på det. Och det är tråkigt. Men det är ju så när industrin ska mjölka ut det så mycket som möjligt. Så de bara skjuter ut filmer. Så det var tråkigt att det inte gick bra för den här. För jag hade velat se mer. Ja, men alltså, jag tycker det är intressant hur den är filmat i början när de är inne i det där, vad ska man säga, fraktplanet där de liksom ska åka till destinationen och det slutar ju med att de blir nedskjuten och alla liksom effekter när man liksom ser alla, vad ska man säga, typ kanonskott eller vad det är som typ exploderar och det är väldigt mycket snygga färger runt omkring de där planen så att det är väldigt vackert. Även fast det liksom är en väldigt mörk film med tanke på att det ska ju vara en dels krigsfilm och sen så blir det liksom monsterfilm. Det är visuellt slående som du säger. Det är det. Jag såg ju att de hade hyrt in ett väldigt bra bolag för just effekterna. Industrial Light and Magic, de som även var bakom Star Wars, som det var ju Lucas som startade dem långt tillbaka i tiden. Så de är en av de största VFX-bolagen i världen just nu. Så det kan ju förklara en hel del med hur filmen såg ut. Smart val. Ja, det jag skrev ner här var ju att den här, jag kallar det för Band of Brothers-sekvensen när de flyger in där över franska kusten. Att det är en snygg, tät action, väldigt klaustrofobisk för de är ju fast i det här planet medan det skjuts i bitar. Och sen har vi den här närgångna dramatiska sekvensen då Boys faller ur planet och måste dra ut fallskärmen innan han slår i vattnet. Det är väldigt stiligt gjort. Jag gillar den scenen ganska direkt efter när det är brandgul bakgrund och ser man kroppar hänga från träden. Mm. Väldigt cinematiskt. Cinematiskt var det. Jag har läst att en av dem som var inblandad i just filmningen, om man säger så, stilmässigt, var ju också med och gjorde den här nya versionen av Djurkyrkogården. Ja, okej. Som också har en sån här väldigt stämningsfull stil på sig. Minns inte om jag har sett den nya versionen. Jag har inte sett den än, men den är på min lista. Sett originalet många gånger. Har du sett 2:an? Tror jag inte.
Är det värd att se? Jag har inte sett den själv. Jag har inte hört jättemycket så här bra om den kanske, men Jag har ju sett original 2:an. Jag för mig att det är ju samma skådespelare som spelade John Connor i Terminator 2. Så den var inte så bra. Den är lite ökänd. Okej. Vill ju säga lite grann också att sekvensen när Boys först gick in i, eller hamnade i kyrkan där. Så musiken de hade i bakgrunden där tyckte jag påminner väldigt mycket utav en sekvens ifrån något utav Resident Evil-filmen, eller spelarna. Jag kan inte komma på vilken riktigt, men det var ju, jag tyckte det var den mest, vad ska man säga, skräckinjagande låten de hade i filmen. Det var ju mest bara... Det var inte det när han gick till det rummet med typewritern där? För där fick jag liksom, ja men det här är ju Resident Evil-känsla liksom. Jag vet inte om det var medvetet eller om det var happy coincidence. Fullt möjligt att det är. För det såg så väl placerat ut, det bara rummet och alltihop. Och det var lugnt just där. Just det, labbet där också kändes väldigt mycket. Det kändes verkligen att de hade mycket spelinfluenser när de gjorde den här filmen. Ja, om vi snackar musik då, så är det ju en film som är uppdelad i drygt 2/3 krigsfilm och resten är liksom mera utsvävad zombieskräck. Och musiken reflekterar det också. Och har ju mycket sån där inspiration från andra källor. Det märks ju. Alltså jag missade musiken helt och hållet. Jag hade aldrig märke till det. Förutom i slutet. När det helt plötsligt kommer rap. Men den var ju så off så den går inte missa. Men resten var som att jag tror den var så stämningsfull så det var aldrig liksom att jag fastnade bara för den så jag kunde fokusera på den. Nej, men alltså det var ju, man var mer fokuserad på vad som hände och allt det brutala i filmen. Så att, ja, det var många vidriga sekvenser. Och ljudeffekten på när de blir stuckna och allt det köttiga. Jag önskar lite grann mer att de skulle haft lite mer kanske typ body horror stukat. Det var ju mestadels, vad ska man säga, 3 stycken som jag känner var mer in på body horror-stilen. Det var ju han Chase-fotografen och när Boys är inne i labbet där och möter den här franska tjejen som var... Usch. Bara ett huvud och spinal corden. Hon ligger där och det är liksom det enda hon gör är att hon upprepar liksom snälla sluta, snälla sluta, snälla sluta och liksom blev nermonterad till bara ett huvud. Ja, det är en skräckscen. fundera på vad är det som skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar? Jag hade velat se lite mer åt body horror stuket som jag precis nämnde. Och de kunde ha bytt ut sista låten där kanske. Ja, den skulle de ha behövt byta ut. För den var jävligt off. Jag gillar början på den, liksom lite jazzstuket liksom. Men att det gick över till en rapplåt vet jag inte riktigt om. Känner inte riktigt att det passade in. Men effekterna var bra. Jag gillade storyn trots att den kan varit lite klyschig. Men som zombiespelsfantast så kände jag verkligen att det var en film som fastnade för mig. Det skulle behövt lite mer backstory på huvudkaraktärerna. De var inte så många, så någon form av flashback på innan hur de kom dit. Det var ju som Ford, han Corporalen som var med där. Han hade ju blivit ditskickad från Italien och de höll ju på att spekulera om och igen liksom vad han skulle ha gjort för att hamnat med dem, men det var ju ingenting man fick reda på. När man verkligen fick någon sorts backstory på, det var ju Boys. Jo, men alltså man borde fått sett lite när han fick brevet och
de här 3 månaderna, snabbt liksom montage där. Mm. Hur hans träning och sånt. Fast så hade den ju förmodligen den här filmen blivit över 2 timmar lång också. Hade jag inte haft något emot faktiskt. Så länge Alltså, det inte- behövs inte många scener. Det beror ju på hur man Mm. klipper det. Ja, det är mycket man kan åstadkomma med bara 10 sekunder. Och något. Ja. Nej. Jag tror att ja. Ja, förlåt. Nej, men jag tror att många filmskapare nu för tiden är lite rädda för sådana grejer. Att bara köra som en kort sekvens i liksom förklarande syfte eller att bygga upp en scen lite grann. Att de har liksom blivit tillsagda en gång för mycket att sånt där ska klippas bort. Jo, och det känns som att bara för att liksom, om man isolerar de här 10 sekunderna kanske märks som att men den här behövs inte. Men i helhet så kan den göra så mycket mer. 10 sekunder kan göra väldigt mycket för en film. Det är därför det är kul att se de här extended editions och uncut versionerna. Ja, jag tycker jättemycket om att se extra material på filmer och sånt där. Bortklippta scener och sånt där som gör ganska tydligt att filmen kunde ha varit mycket mer komplett än vad de annars har. Ibland så kan de ju bli sämre än när de är längre. För ibland märker man, jag förstår varför de klippte bort det där. Men ofta så tycker jag det tillför mer än vad det tar bort. Ja, nu ska jag inte sitta och prata om massa exempel, men det är mycket med det. Nej, men jag skulle säga att jag håller med många kritiker här att det är en film som har mycket Wolfenstein-vibbar. Om man känner till det spelserien. Ja. Och, filmen har också fått kritik för att den involverar afroamerikaner i militära roller under 40-talet. Men om man bryr sig så mycket om realism så finns det mycket annat i filmen att klaga på. Ja. Betydligt mycket mer. Det är som att folk kommer tillbaka från de döda. Nej då. Han är ju Ja, just det, det vardagligt. händer ju hela tiden. Ja. Nej, men också ska jag säga det att en av huvudskurkarna här, SS-kapten Waffner, är ju spelad av samma som var Euron Greyjoy i Game of Thrones. Okay. Annars vet jag inte vad han kunde gjort bättre. Det var den där body horror då. Ja, att kunna få se lite mer av experimenten och så här och konsekvenserna utav det och lite mer av den där skräckkänslan. Att här har vi krigsfilmen och här har vi lite zombiefilmen, men att ha lite mer av en tredje sekvens som är lite mer skräck då. Med mera av de här styggelserna. Det kunde vara intressant. Få sett något snabbt liksom bara hur nazisterna kom över den här byn. Alltså hur de fick reda på att det fanns något speciellt där. Hade varit intressant att se. Det är någonting de kunde ha byggt på också i en uppföljare om de hade kunnat fortsätta på det här. För de sa ju bara att det låg under marken i Frankrike. De sa ju inte att det var specifikt där. Så de kunde ju ha haft flera sajter med... Ja just det kan de faktiskt ha. Nu när du säger det. Det är ju också mer potential till att de kan fortsätta. Kanske någon annan är villig att ta upp. Svårt att tro det med tanke på att det blir sån flopp ekonomiskt, men publiken gillar det ju så. Ja, det känns som att det finns ju en chans. Ja, finns viljan så då kan man få ta på pengarna. Ja. Hollywood slänger mycket pengar på annan skit. Så. Ja, för att de gillar ju att slänga pengar på det de känns som att det här är ett säkert kort. Eller ja, det säkraste kortet. Ingenting är 100%. Mycket med, så här, med film och spel har mycket med timing att göra. När man releasar det. Den här filmen känns ju lite grann som en blandad båse med godis. Kanske inte det godis man vill ha, men den har i alla fall varit till viss del underhållande. Ja, jag är nöjd med den faktiskt. Det är små skavanker som man hade kunnat gjort bättre, men overall underhållande och hade gärna velat sett mer. Ja,
som sagt, den föll på plats för mig också. Den Det är min typ av film. väldigt klyschig. Liksom det är som Göran sa, en godispåse, fast man plockar ju oftast det man är van vid att ta. Ja. Även om man är känns lite uttjatad på just den sorten, så sitter det ändå perfekt. Man kan alltid trycka ner en till. Funderar, är det någonting mer eller Nej, jag känner mig ganska nöjd. eventuella idéer till nästa gång? Ja, jag tjatar ju om den där rymdfilm vi snackade. Ja, Escape Pod, ja. Escape Pod, så heter den. Jag glömmer alltid bort namnet på den. Det ska vara något B-aktigt. Men ja, det såg ut som den kan vara kul. Dåligt kul. Den här filmen fick ju mig att tänka lite grann på Return of the Living Dead också. Ja, när vi ändå liksom har sett typ en krigsfilm. Jag tänkte den här... Vi pratade också om kanske något mer Ridley Scott. Ursäkta att jag avbryter dig. Jag tänkte på Den 12:e mannen. 12:e mannen. Ja, den Ja. har vi pratat om. Jag tänkte, jag har hört att den ska vara bra i alla fall. Men vi får se vad det blir för någonting. Ja, jag hade ju den här idén om att titta på lite rysk action också. Just det. Ryska Avengers. The Guardians. Mm. Och vad den hette? T-44. T-34. Ja. Mm. Nu måste vi se Fury också. Ja, det skulle vara en intressant kontrast. Ja. Mm. Mm. Jag har fortfarande inte sett Fury. Så Inte jag heller. den hade jag väldigt gärna velat se. Mm. Tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Jo då. Tackar för mig. Hej.